Ja, Jonas, Oskar, Andreas, vi har byggt enkla avtalet. Det är ju så här att det finns ganska många tillfällen i vardagen då man skulle behöva teckna ett avtal men inte har gjort det. Det är ju förstås för att det är jävligt drygt att administrera avtal, äta papper etc. Därför har vi byggt enklaavtalet.se. Tjänsten går egentligen ut på att man surfar in med sin mobil, sin iPad etc. och väljer en fullmakt eller en annan typ av mallavtal som redan finns där färdigt. Fyller i de fälten som finns där som man förväntas fylla i. När man har gjort det så granskar man den och kommer till en underskriftssida som är vår så här vardagstjänst den vi brukar jobba med. Där kan man skriva under antingen med touch direkt i telefonen eller med e-legitimation om det handlar om tyngre doningar så att säga. När det är klart så får man ett pdf-kvitto som man kan ladda ner och spara och göra andra roliga saker med. Tjänsten är gratis att använda och de intäktsmöjligheter vi ser är dels att skapa företagsanpassade avtal men sen även kopplingar till köp- och säljsajter och även ha annonser i kvittorna. Wow!